behalf of the Faroe Football Association. Já, svo bjóðum við velkomin til bænlægis ströyming og frásögn af U17 landslisnunum millin Faroar og Norra og þetta altså en partur af U17 NM-kappingsnum som her I Faroen distrum við spaltur og Tórsvölli og her það her það svo læs ég að það fyrir skal líka þær og I kvítum, það var svo reytöl og blúa brökur og kvítarhósir. Det það sem við suttja skjermin nú som gera klart til hennar límynd. Og norska líið það svo I reyjun, kvítarbrökur og hann var svo myrska blúa hósir. Vi færa sjálfandi að koma narri inn á þessi hér inn á líinni. Og svo vi gjør det, en trygg vi nokka að það mesta tjokkum fyrir að snyggva sig om það föriska líið og Jag vet inte hur norskar hittar vi för hittar efter. Jag vet inte hur norska är eller hans att du är vimärskär I det. Men det här kommer vi kanske tro igen för sätt nu. Här är det så att först ska li ha spalt eindest. Och det här må vi säga att det här var vår som åhäppning att täpa I ivetyne. Och det här var inte bara ivetyne, det här var ivetyne av ivetyne till domaren. Han har lagt sig om oss att säga att och I 4-4 minuter där spalt värsna 4 minuter hem så en av oss där utländningarna skårar till 2-1. Lärdomar man väl vara eller man måste spela till domaren hur bruksla. Det är inte vad han gör då. Nej, det är klart. Det var nog det var öle stort spel att åka unga män skulle de missa. Och I tojene som domaren helagt att träd tojene som han har lagt att träd, men så ser det ut först. Det var en liten misstag, en liten misskilling I upptäckningen när Tai Frusberg kom in för det som helst var huvudsorsen till omfram til jeg sjående at Osland har sett føttene og bolt var male at det kom så ut, så det var nu ølspill. Men vi får en sjanse rett og slett. Ja, og det så la jeg si at dysteren akkurat nå begynner vi her av Torsvødle, og I mal av før skal jeg nonstender Daniel Danielsen, han spiller vi NSOI. Og I miverne her det så Are Arke, og jeg har nok blant annet vi Papan, åttende arke nærgraferen I seneste dystet, det vi jeg finner ikke å høre for det, men han heter altså Ari Arke. Og så I mye verden her, han sammen med Mitchell Hedlesaan, som var med henne, som registrerer meg, som var med henne som fikk brottsparske I dystene mot Russland, som gav male. Vi har vært UIF. Jeg vil ikke vite om jeg finner igjen her. Han heter Noah Hans Mneine. Det han spalt I en fina dystet I høyre bakke. Lishbarn tjokken nere av venstre bakke. Nummer 3, Torur Frankson Johansen. Spalte hästen går alldeles, men han gjorde så ett brottspark, men så lärde han kanske sin drev tog. Jonas Werner, ur B6-3, han av varje kända Mivatlund. Mitt fyra så nummer 14, Sunni Hansen, ur NSOI. Och I halden det samma vid 8-arna nu, som heter Olaf Hansen. Han spalte hästen här I dystnån mot Russland. Han ur KOI. Vinstre vonker blev inskiftet Huxi ut I fyra dystnån. Han heter As Dam. Och... Har inte akkurat lige til honom akkurat her, men... Han spiller vi Hampe. Han spiller vi Hampe, just så. Tidig. Han den eneste utskiftingen som I mån til de her offisielle papurene som vi har, som han kommet inn for. I all oppnående så en nødvendig mer vi fra Birjan, Gutte Dahl Olsen, og han spiller vi Epistreime, og så det bare at han med en itch til høyre som vi skal ha fædre. Det en tjejeren som heter Gittle Roasson og Hampe, og han kom inn I dystene mot Russland I eisen. Kom nu vel fra at vi tar gjør det der aller fleste spillere hadde gjeldig vi kunne si. Norra hever vunnet 1-0 av Kina, som så gjerne har tatt 3-0 for Russland, og I det kunne vi bruke sammensettingene av Russland noen til noe som helst for å ta som styrke. Nei, det kunne vi nok tog verre ikke, tog at linje skiftet rett og slett går ut. Den utgaven som vi såg I går, förra dagen, de utländska utgavna, det var en helt annan idé. Det har mildt sagt halva av kineserna av idé. Och trodde att Heimann som började för Disney mot Färjön, började Disney där. Så det hade då 8 nudgermans I början av uppställningen I utländare. Utländare var då öjliga gauver I det. Då körde jag vidare hur kineserna sitter upp I mån till Disney mot norra. Men har jag fräscht så spyr om du skulle ju bak. Jo, jag har kusus väl. Jag vet inte du är nämnden men du tölen ja att spela den. Så lugg hit jag kus normen ställde upp och I mot till tandest. Normen var väl bättre än kineserna. Och det första dessen normen vann så 1-0. Normen var faktiskt ordliga ord allt. Ja, vad vet när kan jag mäta om vad det är för norsk lika det är för spelare den här säljer halta jag vi.
Nei, det halde så vel kjenner jeg der, kjenner jeg ikke, men det som jeg hevde med videre som under kineseren, det var at her, det var å øyla donalier vi bolten noen, og tar spalt og fra verje og helt fram til, til målstøv og mål, kjellet godt og vel, og det gav han førleika vi bolten noen. Det var faktisk teir og finner som her til det som jeg vil se, og så ut, tar noe utgående utlenderen der, det som mer och dant bäst här det. Ja, vi har han spalt i 3 minuter och 3 minuter och 15 sekunder och man måste säga att vi har haft det första inlägget långt nu så vi det lukar som kommer fram vi och där västern haft bollen nära fören där rockar mitten där släpper vi för så där som mot utlänning någon. Och så det kanske så öliga hög kröv vi vet att vänjer när andra vill ha att han spelar en chocken skulle torra öliga väl när rengst över här så tar vi frispark för här. Men hur allt har suttit här att vi långt i U17 aldrig är så mycket välskola är att eller spelaren som mycket välskola är att här tårar att här var bollen och tycker är vad ska man säga en chock tillstånd det går för man ska spela en allt show att det är det kanske är det för som man spelar för de har ju haft så näkva dyster och näkva kappingar och nu suttit att U17 liksom kvar kanske långt kan ta tott och jag spela till en tvåsiffriga olandstyrs till väl framsteg för försöka vara bollt. Ja ja, det är helt visst och det är ju säger han aldrig att vi spelar flesta landslister här ser spelare när har möjlighet att vi ju toucho allt jag distan innan ett år. Jag bjungar när är då att stänker in från till ordliga gå motstånd är för stor och tar då spalta och 15 landslin till dömes så ska det boja vanliga landet ut som oftast är det den äldre årgång som vi utdigen. Och tar i häser så är det lite när vi har sagt igen. Så skulle det här att det boja rymliga landet till som oftast den äldre och nöjda årgången som vi har valt. Det är en avbjöring. Så kör vi till en arme. Vinnar bollen ner att han har en tackling och framrättar han trusten här. Och det är med även vid en 13-tal någon norrman som heter David Sissoko. Och är det också visar att det var han som kom in i sidan halvlek mot Kina och skora en mål upp på kört kontroll upp och vi såg att det här nu han vinner att vinna bollen han öle shouter mot most mål men tog bättre över annar åkare sexaren klarar så han klarar att få tackla en skott komma så är det alla mansats ju väldigt stöven så jag norrmän när gör en såna där gör en engländare en engländare en såna rätt recording och här vill du sätta bollen ja här tar jag där över väl att det är en väl skott in vid närmaste och för sätta hade jag bollen hade det samma öle till att låt. Ja, man jag hade inte att EU kurser har lagt mest till så öle ofta att Lee har gjort det här RNHM. Men ta i ansvaret hade hade så stora vi gång att jag hade på handa mot andra eller standa placera på handa mot andra hade 24 så skulle ha negroina ta samma. Ja. Och det öle ringta värja för det man vet inte ordligt kvar spelaren tar renna. Här och kan mycket Malvarien Daniel Danielsen som inte ordentligt fick utsparsk att säga sitta som det ska men till som är så till nu man ska lära det och till helt tydligt att Malmö är i det i muntlig litteratur kanske har varit ute någon unge döv och han ska kunna nägga det han tror ja jag vet nog fick kommentar och sånt där att jag att han måste kunna ta han upp isen så att han kunna ta han upp så till nägg bra ut. Jo, det är schon en gången gast att när regeln han tävlar långt i 2.5 så jag spalt med sista det stod i 2.20 så jag fick ja men jag hugger som att du runt jag spelar läst vi hinner från 2.5 ja nämligen jag fick nog bäst allt ja jo på tamma där jo det passar ja nej nu färger jag där året nej så gammal är jag inte förs next kommer sig om det men inte hata. Jo, och jag kan annars fortälla dig att det är en som äter David Sissoko. Han spelar vid det som heter Västnes Varfjäll. Annars har det omkra spelare som spelar utanför Norra. Jag har alltid klarat att finna mig kvarfattat han en av dem som spelar i FCK. Och det är så tjejern som heter Tryggve Arstad. Han är så mitt av mine. Han kommer så halta evig. Han är väl gola gacker här mitt av mine. Jag sa att det är vi tjejtalna Rydsnum. Det kan vara till en orsak till att FCK har huvud rätt någon. Her er det innkast til okken i venstre så gjør her. Lisebarn som kastar fram et så inn. Vi får sett høttet av balten. Og hvordan vil du ha balten å spille? Det er så her. Lykker vi at Sunni Hansen får helt balten å spille.
kommer så lugga tror vi att lugga efter samband med inkast i här. Vi kastar inkast i hött jag akkurat främsta mannen som skallar den weare. Så får vi kvädra bollen att natta det. Det är väl till lite tension som vi där jag tar att lugga inte bättre vi så kvart. Ja, nu vad jag nu måste jag känna en enorm skäck för. Ja, hade här vi inkast när jag hade av eller tar bollen ner ur spel. Inkast och målspark och annat tydligt. Ta här var vi bollen. Och är nog så vis jag visst det hook nog så väl efter så vill det vi funn ju det att vi allt och ofta inte få färdru i bollen någon tar vi där kastan och nu gör det vi det sen så vi kastar den där mina och hinner från Grossback och det var kanske inte så ohäppe men hacktullen var ju helt klart att vi så kastar attrater eller in med de mina så du står i möjligheten för att här var bollen linan ens kastar framåt. Kommer frispark här in närmast. Ska ligga färd och det är väl väck. Vi först i Adlöven. Nu får vi det inte ordentliga färdande ballen här. Jonas Färsett hötte jag först i Adlöven. Så gärna tackling här. Ja, Grammert här ska vi vara och hygga nu. Nu får vi spalt han. Kom på 7-3 ner. Rönne att komma fram vid. Ska det. Ja, men det är klart. Ja, gott spel av Lichbarn Jokon. Tor Frankson Johansson. Han har vi sett flera färd när det är och styr vi att täcka de här räddningarna som skulle till mig fram efter och att rätter. Men det ska lämpa väl där. Nu är vi inte kjöliga längre från att komma igen och gå av stöven. Men här är vi som manspars till norra. Ta spalt och kött 20 minuter och stövan är 0-0. Och det är inte den helt stora månaderna. Normen har nog haft en rymlig gå av stöv i här varje en tjock. Det är så mycket trusk där vi inte fick att sparska bollen väck. Tar vi det här igen. Nu vinner vi bollen in i mig in i här. Så nu rönner att Santa Weare. Och akra handan stövan var näga som vid Tåsavlöts rum och nu där jag hukte dessen attor dessen om Adro Islande att när ska man spela handan bollen i långtarrättning så man kan komma kjott i all upp och när ska man tracka av bollen, vända vid någon och spela den ur trånka. Det är inte nämnt där man är fotbollsspelare. Men det är absolut en öliga tutningar Mikael detaljer i sån spel. Ja, att skilja mellan när man ska röna färre kontra och få mål i nästa elvering kan jag nästan nog säga och när man ska ta och hålla på vatten och ganska täcka tempo i just nu. Och det som sitter hemma och hittar att det var det kanske nya att det är senast men tar så att det är några brötter så igen tar senast över landstester och till när jag tror så att Väster så jant han om man mot ner av att hon är ju TG9 det gamla FSF så som de vet kallar det nu. Och här kör så en bröt och gräva det och de har fått att alla såna över 20 meter ner i. Fick gärna hatta träd under till gömslerum och annat. Så där vi där på ett landet träd här på tekren en 2-3 yard iron till huset för att ta skap efter. Så utskönten och kameravinkeln för så vi tar sen bröt det vi sitter. Nu att vi så in här som vanligtvis har varit till Bertla Asquare. Mia Miller och Anna har sitt inne med dem. Spelar förskalig jätteväl upp. Atlanten är go. Annars kan man säga att normen från Disney mot Kina för två månader sedan här var det är bara fyra spelare som är vi och i början upp så nummer 9 och 4 tjej och 6 ja i skrev med Malmö. Jag hade Malmö när det riktigt ansåg mig. Så tar skift rumla ner ut. Vi tar skift kat 4 alltid vi tar skift. Från när man att spel här och sen för Chokon nummer 20 för Fadronon. Vänta så här sen dra här. Lichbarn hade väl bollen. Alltså den tar av vänster backer så kommer bollen väl en fyra men kanske näka fram alldeles och här är det så snir nummer 13 David Sissoko som stod av allt en och när och han blev till Malspar till Farjar 12 minuter för ner och alltså att han första distrin i Kappingen ja för skall in han ända i 2-1 Secret Lushland efter att det var 1-1 till Ivo Furu för minuter var för ner så skorar ju Lushland 2-1 och det var spalt och i tvärfnar 40 så det var väl en givet inne så igen häver Norra vunnit 1-0 av Kina ut i första distrin Taramedlen. Och förr i dag har Osland så vunnit 3-0 av Kina.
Och här är det så att han fjärde dystern i botten och han andra tja förrgon och Norman och här är så färre 13 minuter och stövan är 0-0 och här till uttalen är Kivedi om näkra stora chanser för ett liv som ständer välja rätt av allt någon som klisché United. Ta mest idag att tar som är ju varje stövet här standa att han plåst någon och får lagt trusta de rätt stövnen och så kör vi så Norman röjna att spela sin jöknen ner och till lukar vi att nummer 8 chanser timon som heter Sintre Kleiven som spelar vi hött. Som är från Heje, Rekva Jakobsen vi. Jag hoppas att hon inte ser det bästa linjen. Där blir så Mävren vi 20-talen och Chatham som fyrer ut att tjata. Och han här vi faktiskt inte att huvudslustan och tjata så att inte kunna spela vi. Men jag kan förtälla att, att han heter Fredrik Oppengård. Fredrik kommer så vi har någon sparsen nere som är högt, det kommer rattast och ja, vi får varst väl fyra men det här blir så att lagt en nytt hotna sparsk. Jag tror nästan inte se det men nu har vi också att alltså se det här så kan man inte vänta efter så kan man kunna se det men vi ruttar rymden väl väck, det gör det där som mot Ryssland det är alltså standardstövna som där vi har kallat det debatstöver, hotna sparsk och annat. Ja, det är lätt ju helt rustig och du är näck folk inne och tar tatt och nu är det tatt in under malen. Och det ska öjla lite till för att bara anker nästa via. Nu kör man så här. Och då sätter jag. Det är nog en liten talfiler och jag sen är men jag ser att det här är en tanfärmer som heter Fredrik Oppengård som spelar nu i Valerenga. Det är lite spännande att man. En tar för Walter men nu har han samfärd att jag har valt en Jordan Froh där snöliga väl mot Ryssland i allt det. Ta utlänningarna runt och sända han var länka bollar från tar högre så gör man och kar högre så gör man sån diagonal sending som är nästan hur det blir nog så populär för att få en flott spel gör man då. Halvna kör most av linan och här hade man så jätte nu han får placeras ju eller rätt och eller ofta. Vad kostar färde eller hänse och till 0-0 mot Norrö för jag är inte så eller hänt dig att kanske helt så hör like för men det är väl några som är till firmons för Jakob hvis vi det också om urslit. Ja ja, det är det alltså. Alltså Norrmän är inte så ölag så nu tar vi då de masparet här. Det här spelar bara vi en och nudjar en och mi alla bara så två mot så ju spelar en lakant eller vänkron kan man kalla det. Och vi hade kunnat spalt bollen stort här men vi valde att sparka den lösen långt. För Norman spalt väl upp och så släppa där fram via backlinjen så skulle han sätta med Mary vid 20-talen och skjuter men han får så in i det. Fredrik Oppengård. Ja och han släpper allt vän för latt för att bo i nu. Han kan man ju tjuta det när fyren tar han för att bo i han men och i latt. Klassikerna lägger han ut från backlinjen. Ja, och tog områden det att här att de i vattlarna är på plats. Det hade Rödje som tar skulle däcka. Ja, nu har fått uppspel här. Malspark tar att bygga upp. Så är det tyvärr det. Jill Råsson som inte ordentligt affär tämmer alla balken där. Men vi tar att spela upp till Mivaren som är nu förväntar sig att när Malspark har spalt ut till högra back. Då tar Norrmen så lägger trus då. Så det är flott att få lagt. Släppa rundan om det första tröste. Föringen kan hålla fast i ballarna med inne nu och spela efter. Och vi såg att det är Norman Jevo kan gå att ha i här. Så spurningen kvar är lösningar vid finna. Och inte bara ta långt. Och kan vi komma lite långt fram av ett lantera av Björnsen utan att skulle sparka långt. Så spelar han innan nu och vänder spelen så då får vi inte. Yes. Gå bort. Ja. Fjärde. Asen damrennade ett som hon här släpper fram. Vi är ju först i alla vi här. Kommer in i Brottstein om man har mått en backlinje ner. Och så hade vi för att få hotna spars. Ja. Ja, det var ett funnits spel. Hade poäng. Hade poäng. Centrala medvallare. Medvallare få av bollen och kunde vända vid igenom. Och vi börjar alla bli ena så i högre och bröder jögnande vinst. Det är också klassiskt. Så fralligt spel här för den. Go! Kausenting för Jonas. Till Sunny Hansen ur henne så ut med för något att ta dem. Kommer det här hotna spärsjöta kommer det att Atalia Malmar nu ute och han är
Tidsmar trycker i hässa stövne. Ja, och ofta nittar så här. Ups, nu fick jag en guldkort. Purast är onöjigt. Ja, var hattar för att lyckas med random allmannen. Ja, ja. Ja, det här är rymliga. Arenda läser jag som för någon domaren. Ja, och det är jävla bortsett. Om man bor i glashuset så det är inte bort att kasta över stein. Så det är inte mer om jag ser bort att det är. Men att det är... är mer än tablet alltså. Det kan vara till höjda som lite skurru i mikrofonen till vi syndra vinter, men jag har inte det är så näck vid vinter. Vi kommer så att inlägg här, nu ska vi till att han sätter nu bollen läser nummer 16 Chatham läser och vi hade faktiskt att han skårar till yeah. Nummer 16 Chatham som blev läser här. Christian Berg spelar vi Stabek blev läser och att han har Achan och en halv minut så har vi Norman Laxia 8-1-0. Och det är kanske ett av en av de bästa lötena i förskalinnon. Det är alltså varje Jonas Werner som lärna får in i allmän gud och vinster. Vi kommer att gå och stöva och så för att här är vi alla batterna till här. Vi får gått kort här och ja. Nu har vi väl hört att här är hontabolten om en till här. Ett lärt här. Mitchell hade som sitter där han vill ha att det ska vara hon då bollen. Kan se att de här skulle rulla veck alltid, ja. Yeah. Det kommer vara sant tror jag. Ja, hade det lossat dem alltid. Hade det så var ett blätt inlägg och jag hade allt varje spelare blir rättliga förstora. Malmö kommer ut han och så bojar han och backar han och ja, och så detta bollen bara ner här och Norrmörn först då. Ja, hade varit ett jag hade ett höjligt gelmål. Ta skulle helt vara Jan att ha en blev fru och det blev jagna och kom backlinjen spalt att fra så det är över Myra klass och allt. Jonas vinner bollen väl här. Han och Tordor spelar sig nämligen. Så skulle vi ha va. Fädra bollen. Ska vara spelaren inom Norman standa väl men nu är de om att få fädra till nästa bollen här till Jeravit. Så då så nu om att Jitla blir born. Har en folk bor sjur här. Oh. Så släppa Norman läser av här. Ja, nu ska den Jonas vända nästa ut där nånting. Nu är Charlie kan du kan det hända. Ja, men du måste kanske undan färna. Nu kommer Norman att lämna fram. Ja, då går det så. Då så Charlie rätt ut där att han blir så lite fel då. Ja, men allt det är kanske han behöver en reaktion på en arring för han. Ja, det kan vara det. Ruktigt att det är kräftnar kanske ganska. Kanske då, så det är bättre att då ser vi att han montar man kan komma igen så stövnar. Sexaren, han måste lägga kvar att du kunna lägga mest möjligt för att göra stövnar, men... Men det är så bitch upp här. Ja, vi släpper så kvar för att ha bollen och kanske skulle spela här och tål tar det här van. Tack ju inte. Och tål för nästa här av vänstra backen. Och här det bojar. Ja, nu ska vi väl bara färra stäv i bollen fram. Men du får jag gå plås. Här kom den tvär kujk in här och är det alltså gräsen som går plås över. Att reisen är här nu. Nu ska vi spela en stäv i bollen. Ja, med några meter så bara, ja okej. På samma måte nu. Stämmer jag blå via spelaren på törs. Mm-hmm. Det är bara färre vid bollen. Alltså, du såg nöjst en av hinnom spelaren att komma efter honom. Så blir några andra naturliga fröjor. Stämmer för att göra det här som Ari gör det nu. Som han gör det all för ofta till förra distanserna. Att om man spaltar ner tvär från att ta fram så spelar man han fram och så missar han att. Ja, kanske tåra att dribbla. Och som du säger, för att om man släppa i pressen och långstans. Ja. Ja, så blir det blåsångst den. Oj, nu är det där alldeles kjortliga som där attlar här ute i syn här. Tidigare som är där vi är lite som de är vuxna runt i. Den norska spelaren är också omkväckt ner vid några närdes någon. Nu ska vi kanske lycka till att han sätter sig i sexan och tjattar om. Det är bara blås. Det är alla flesta spelare nu. Nu ska du ner den tacklingen. Nej, nu är du för passiv. Jo, så kommer tacklingen från Michele. Eller så. Ja, det är nummer 20 som är färdig till över Fredrik Oppegård. Ja, vi ser bara det då. Ja, men jag hade det att det är en av domarskillen, men det är fallet som jag finns i två nummer 21. Och den ena av de spelare som är FCK och är tryck vid Arstad. Och, ja,
hade det här för att stämma vi hit på bordet så det här för att vara tryck vi ärstad som är ute ja. Ute tar hållna sparken nu ute i vänster sida. 22 och en halv minut av Werner Helmingren. Åh nej, det var sin Marn Helmingren där. Du spelar ju i fjörden. Och är alltså 1-0 till Norra. Och är så att hållna spark. Och så ser jag att här stittlar sig Atle Kjermann som gör det Janne. Och nu ser domaren så att här är Berri och Korsar och räckla lite. Så det här blir fryspark till Färger inne i Eknon Brottstegen. Kan jag också om att det är sin dravint i här kvarfattla. Så som är högre retorden av mikrofonen, men jag hade inte det så. Jag kanske ska syndra av inte, men inte näka som så är spineless avräck var spelet. Det hade inte vi då att säga. Näka till. Vi det här var möjligt att jag vet att vi gör ofta det här. Men normen hade löft och att börja all upp vi hade spelat stort. Vi har spelat stort. Ja, det gör du ganska snitt i Johan, tar vi för att jobba för så det är för att torra och men hemma, hvis man vinner bollen inne i Mösehållen så är man alltså närmare Mösehållen där man bara är några meter mål. Ja, nu ska du elevera av bollen, kanske att det var usnilt. Kommer jag dessutom runt och trus till när man är framför att hädra bollen utanför Blåstein-tjocken och så kommer skottet, men här har vi fullt hemma redan. Daniel sänder malen ur NSOI. Annars fick vi uppklara gatorna tjocken om utskiftningarna. Ja, senast. Och jag är, ja. Du är nästan rätt. Jag är nästan rätt, ja. Det är så att säga till att skifta ut och fyra alla, inte? Så har vi ju att säga som man har råd till, men alltså du har väl mest alla är nutsiga utskiftningar och du måste mest alla stäcka spelen och tror jag för att du sätter alla. Ja. Nu lojar vi det varje in här och så. Jag tittar som norrmännen kanske har bojat er och så ser det där för er då. Ut i vinster så är Fredrik prövar mig att vara även FN-trad för att komma om honom och backa in nu. Nu är det rotan väck. Ja, men jag vill se det så att efter fortsätt när vi först ska linja så stannar det där runt av skulden. Min vän kommer under Mali och sexaren han kommer upp av blås. Så att han kämpar alltid utifrån så är han nog glömt här att han kan välja fyra. Ja, 16 meter är okej, väl värt. Det var lyckat här. Han tar dribblingen av backlinjen och så skrott utifrån. Som var en god målledge och så inledge som god mål, men annars har jag där däckat väl 16 meter. Och nu ser jag att här har valt en ära lost nu på åttnadsparkert. Nu färdar alla in 5 meter ner och kanske är det att höja att vintern är råa växa sin drog. Är banten av första mål här nu kommer bollen i fyra och till att först sätta bollen och vi får stöda en veck. Och jag hade domaren för att säga att åttnadsparkert rätt och till också i rätt här, vi ser att han är. Vaxan akkurat om vintern här nu han har låtit. Det är akkurat det jag sagt, inte var snäga vinter. Nu kommer det fyra här och till er. Ja, det har Olaf som färger stod av allt nu ut, ja. Ja. Men jag vet inte om det är några utgör, men alltså, vi har en skuld att det är tre då hodna spark till per mal. Hette en ta femte eller satta, ja. Så normal. Kjem som hodna spark här, inte vi snäga var fär och till er och tatt och tablar ut till en mal spark till. Ja, alltså 1-0 till Norra. Det var Maverin som hever 16-talet Christian Berg ur Stabæk som skårade till att han har ett kvarter eller så. Ja, spel här. Eller? Ja, det är där vi Stabæk är sen här låst. Ja, han ska inte helt så. Oliver visste den nu, nu kommer så spark här för att komma ner mot domine. Nu får spelaren i tasa. Ja, här var inte en. Här var inte, ups, Malmar. Fast Malmar. Och här kom ut. Här var inte ordentligt en, jag hade omkvart er som ska möta som bollen och ta igen och sparka över långt. Och jag hade Jonas och Sune tar ändå samman. Och så den omställning, Beinleis, att han har valsmart er sin drog. Får vi mansparts på sjuren så står vi ner till Malmö och bjärkar han i Malmö natter. Ja, en regel är man skrönden i Ötjesjön Nörrund, men att lite i havet här är ganska lost. Vad säger Björn Snam? Jag tror att det är Tauror som får upp här, kan du köra till honom.
Inkast till några round här. 13 minuter efter round. Förra hållet igen. Spelar 40 minuter. Och det är nästan det blir så här i fotbollsspel. Att uppgången som Malmannen hever och för alltid att vara. Först och främst, jag sitter fyra. Att han har skott på mål så ska han bjärka. Men tutningen av beinen som Malmannen, han är bara vuxen som är nere i ginchen. Och vi såg att det haxas det och så donade Malvärjan är vid beinen. Och nu har vi den unkan Donaldian Malman ur NSOI som Öyla Jarvor uppsäger nu. Det är längst det var, ja. Som är Öyla Jarvor och bjärkar väl. Men han var nöjd till att vara negv nere vid lödgen av ätlen och vänjas beinen. Alltså han har ett bein och tre till vänstra och det ska han bli bättre till. Och han har noll högra bein. Han har sämst den blåa Donaldian vid foten. Tog det så tydningar mycket i dagsens förvåld. Så nu är Bojen ungefär till honom. Tar han hickar efter Disney så må han täcka bollen under armen och steg. Det kommer att sparka. Orr, han stryst väl och det är också vi färdiga få ett inkast i resten. Men nu är det lätt att se när vi har haft något som mindre med uppspalt all upp. Och det kan vara i samband med att Orskan kanske ett vet inte helt här vad det är. Iveskottet som man kan skriva först lötna, men det kan nästan vara att vi bara skulle spela oss in i distanen alla det. Det såg vi mot Ryssländing nu när det lägger i härsta ankra lötet, men så är det lötet har vi lyckats som finke. Och skjuta två ting att hänga samman, så finke män kjolsa lite. Nu att han har männen så ur här och så är den god vänting här, jag minns alla men jag hade faktiskt att vi får släppa mitteln här, Olaf. Så just nu här, FCK spelar en tjadamon som heter Tryggvi Årstad. Som förväntsaren, ja. Väldigt kända min vallon och tjadamon. Gott nu ska han... Här så gör vi det med Iverja, så det är som fär fram vi och så nu ädna istället inte, men som skapar oro och motstånd, in och knappt så kommer han att träda, han skapar Iver till. Han förläggaren skulle och några vägspelare vänja, och särskilt några mivägspelare. Backar kommer ofta fram vi. Ja, så är det lite tröstande anfall. Ja. Ja, gott. Två kinnar. Och som Mr. Boa kinnar, det var inte det. Vi får frysbars game. Ja. Annars var det Glenn Riddersholm här. Och här är den där fyrlästren. Och han säger nämligen också mig varje reisen. Han säger att han vant sig till att Aline var så väl kibbar efter hånden att hvis man ska finna något nytt i sommarförrån så kan det aktivera till att mig varje kommer redan att lämna nya vitet. Det är ju det tjafyrrån. Så ska mig vara nu knappt ästen med 100 meter sprintare så var den ekvar sorterar för avanti. Jo men himmen vi skulle köra långt efter då innan tar man hej en spelare som la attan för varje kedna så kan den Libro och Kubik tvi bara han får ju snägg fram vi men Libro han lå tog långt fram i vällen och ja nu får så att jag den första bollen här men ja så är det att tackar att jag är här att det väl tacklar här. Kittler Åsson som vinner balten ner ute och vi klarar att hålla balten i spel här. Noa för fett och natter. Men fotbollsspelet brightest och till resten flera som säger att han inte hörs att framlägga spelare i det eller vänja spelare i det till som där vuxen gör det. Du ska vänja det till som du vantar därför att göra om 15 år eller 20 år. Det är så. Så borde ni knivar kallt här. Och det allra mesta bänder att fotbollsspelare inte han ska kunna mer och mer till Chaper. Du köper 100 meter rennare och gärna till fotbollsspelare helt enkelt att du köper en fotbollsspelare och rennare gärna till det friaste än 100 meter rennare han kan vara. Näka Solas sätter jag omkring råda. Nu lägger vi gott rusta här och kan få en inkast helt nere i vinstra suje i Chathamon. Några få meter från Hattnaflatchen. Är alltså 1-0 till norra och Malo kom att han har ett kvarter eller så. Det var inte råöppet, det var ett inlägg som kom i fyra som vi inte körde för att rudda väck. Vi har haft en enkelt en chans. Vi har varit från vi. Vi har haft en hotnadsbransk och åker välspalt och all upp. Men en humanvaren som har inte ordentligt över truster. Det kan vara här. Så ska vi till att lägga truster. Nu mal. Vänta här. Till fyraren Tjocken som skjuter botten i laser och så för humanvaren så tar man fjädra botten. Ja. Mas Paulsson Dam som nästan släpper att vänta sig här inne i Brottsteinen. Och så hade vi lyckats smaka den första chans. Och så får vi lagt truster att han har... Dejbolten till gott och sådär. Nu kommer Norman så i modal upp. Och det är väl fyren, kör bolten i fyra. Vi får ha det första tödja bolten väl här. Så strys gott och väl här ute. Jag hällde bara bolten. Hette den här gav det här.
så inne vallen här. Kika nu. Fram vi håller trean norman här. Och Alvin lyckas kanske. Akkurat han jarvar Alvin han väljer han mitten till tjejern. Kanske helst än att spela till Olaf Benjamin här men ja det han har brukt några skott till att halta ja. Norman bort och så kan få bo i en träd. Så ser han kvitan fram av fyra så spelar han. Vi ser för att spela Olaf som hej kunna titta bollen vi ser och så. Hej kan Jonas. Nej, Jonas, det går. Så fram med Jonas. Gott så. Så tål. Okej, okay, släpp sjöken först. Nej. Och man sätter fast bollen ner vid Karlsson Kottl och flyttar för. Ja, det är fint löta och vi snackar om det Janne att syndra av tvärt så checka var aktioner så sort vi så lite men så såg jag vet här så lite punch att runner ut av veckor och Olaf Fyrio här är nästan plats att skjuta men här är Negre Fyrio. Ja, Negre Fyrio. Men där vi så tjejer nästan en som Ira säger ju hinner så kunde jag också här bollen kom på vars. Men det ringt man sen i fem minuter som vi bollen någon så vill han naturligt alltid vara med och stoppa skottet mål. Ja, och Ölja Nekko Föringar lägger sig av Schalte Brottstajar Marschjär. Så kommer Sunne vid Sparsnön här och han ligger nedekan och högt och han blir till Malsparsk. Ja, jag vill säga till att om man är så få chanser som Föringar att få så ska man helt få åka på sjur, men det är onkert det vi kvar väldigt och väldigt han blädar bollen som detta ner i 16 meter och då värst att onkert för att få åka då han ett la Röjn utåt han som kan skriva större chans att göra mål. Ja, men så bollen kommer harskt så är det nämmare att skalla med målen. Himmel, men sen kommer alltså inte bara blätt så större möjlighet för att han detter ner någonstans som man kan täcka till nästa boll. Nu kommer normen att vi är någon gång uppspelare. Vi tar att spela bollen efter och få rådda väck. Jonas hemmer han väl här ute i vinstren nu. Oj, så det lurar vi att han släpper fram vi här. Ja, Malmaren blir också stämt en slags stil. Ja, men jag kommer snurra tröst jag här. 5 minuter extra för rollar jag och jag har alltid först ska ligga hur vi är väl vinner och säljer så största löt ner alltid vid. Vi kommer in och vi vinner tacklingar här. Vi ser att det här är att det är Jonas Trygis Döjliga väl. Vi tar vår inkastlocken. Ja, vi ska lycka till att kunna allmän få luft och ta vid kasta. Så, kommer länge inkast här. Och vi kommer bara stäffa sig här för att jag tar länge inkast men vi missar. Oj, nu har han nog detta här, annars kommer väl fram om i sin kändning. Nu ska han vara klar ut nu, för Malmö tänker sig Berg. Tuskan just där, om han heter i vinstra så här. Ja, han snillt det. Åh, han är för att säga att. Okej, okay, nu får vi så Fedron. Han var ganska farsnilt. Ja, han var väldigt alltid varsnilt. Jag gittlade det, förlåt. Ska bara ha bollen nu igen. Yes. Ja, gott. Dahl Olsen kommer väl för att jag snu här vid att... Så främst du med den första landstid så är Loten ofta alltid fasta bollen. Så tjata för alla landstid när vi gör en svimmen. Gott, det är slett inte... Han slett inte alla bara. Alltså, nu spelar han... Nu kör han like Loten, men... När han spelar vid Ebström, tar han alltid centrala myvadlar. Eller nästan alltid. Han så inte, jag vet inte om han har nägen spalt alla bara, men... Nej, det tänker man väl för att du. Hvorför att det här som parten har spelat någon? Det är näka av fast känt. Det var det som lyssnade mot Ryssland och... Näka det är ju om det är föräldrar och familjer. Det är alltid man köttfär en, ja, men det är resten är ombudsmän. Ymsa stanna frá og hitja. Ok, fyrirvirandi. TBR hefur reisnum verið hér. Svo nú þið arbeidur í Leeds. Þeir reisnum verið ok. Fyllir söva búrsjúr. Nú koma svo normennina góða stofi hér. Men innleggi er bæði for högt og bara arst. Fyrir svo út og tafir ringkast lokkun. Men þeir, ja, trúkja nú svo eftir til all likes. Hvað fætt eftir vanligar leiktøy. Og þeir er svo 1-0 til Norra. Men jag hade att okej först Erik, det hade jag absolut vi kunde se här till här. Det var ju onkel där meningar om att most of the ins vi kunde möta kunde vara öjliga stärsk. Onkel där här var sliten vid stor och närmast tatt i stor tap till onkel enkelt att dyster, men det är så inte vi skulle kunna här till och det har kommit så kvar för fäknast om.
Det absolutt har vi det råa balten, og nå tar det her vann og løten. Så kjøtt at det er godt til ferden ut av vinstre. Og bakkeren kommer vel vi her, hvis han nå heier. Ops. Ja, vi kan skal Jonas som skal lette han balten. Ja, nå tar så der kjermen av min her, ja. Stata bein nå. Man nytter den så røy. Nå skal du være klar. Nå kommer en elver inget en spiller her. Ja, alt han er rengstater her, ja. Ok, nå får det så frysparset. Ja, det kanske är snill i här. En som tvärt sig ner och räcker han räcker han kanske inte näck. Men man kan säga att tennis kallar det unforced errors. Alltså, vi vill inte gå tryst till att ge ändå fejlen. Det är kanske en... Nej, men det är inte hånd och sjån det är samman vid att hans drangen är inte så rävlig när samman till vänningar. Så det är att uppsända missförståelse till pura naturligt. Men det som kanske akkurat det här så stöden som så fram och undan det är att vi satsar och jag vinner bollen efter helt långt in i mötet och en black och ner en glöjan tackling och hvis man sitter raven och hinner förast det. Ja, så är man alltså sett så länge man har. Ja, så långt som tillper stand uppe. Fredrik vi frysparsen ner men Torre Per själv hade jag bara vägen. Det var inte tyvärr frysparsen la så eller vem men det kan väl ta 20 minuter och kommer så den lägger nu och mer bättre hatta här. Vi får akkurat rota veck här så de har första chans att vi skottar men vi får rota veck. Det är också en Formula 1 coring back. Ja, jag vet inte vad det skulle på. Ja, Adnan Sparsen Norman nu har vi funnit att finna rota veck här reisande. Så 1-0 till han. Till att leva vi och värda som vi gör så då finner vi med all livet och inför alla igen så. Till att det tjejer en tjadamon som vi fightar vid en trygg vid Arstad som spelade vid FCK med Danmark. Jag har alltid det flesta ut nu nere i norsk. Stabek och Starst och Viking och Lyn och Lilleström och Haukesund. Nu kommer så Hattans parti här in fyra och tar vi som stod upp i loft här för att vara målspars till färger. Men det går vi är så många Hattans parti som Norrman har haft. Det har haft en 6-jäg. Det är att det ändå så att förstora motståndsspelare sådär att det här inte är pura fröjer kunde skalla mot mål. Så får inte vara i spel. Ja, det var inte som det här var lagt några träd till, men nu fyra klockan så fjörd om något här. Nej, det har jag inte. Jag tror att domaren han säger så med löte att här är Hallager och Sejan NM landstest någon i mitten Norra och Färger här han Torsvetlen stövar ner 1-0 till Norra mål och skorar Christian Berg att han har ett kors här eller så att det var ett inlägg ur högre så som kom in fyra och helst kunde vi ta för att rota väck och i omkring är där stöv vi har en armen kan ska vara och i den här stöv vi har man visst har skott genom alla så hejver gilta mot dem men så här vet jag som är fram vid en tvärtrycka för när de närmaste vi är Olaf Hansen tar han släpper att vänta sig här in i 5 meter men här var tjukt fyra men hej han funnit ett lut i hål och stannar jag skott ju så var det inte längt att tandbolteren trillade i och malen eller ens vi svitt runt förra hållet av Föresk landslige tar blivit allt vi avkänt är avrige är gott. Vi är inte alltid urslutade vi kunde styra så öliga nekv. Vi låter någon tjocken som tar luttle. Vad ska vi se för att lägga? Ja, men för att lägga har vi varit så att normen har haft ivit här inte så öliga stort. Och vi har inte varit under en öliga tröst. Normen har haft fler målmöjligheter än vi. Där har bollen lutsen mer, eller där har bollen mer än vi. Men jag hade kvar sig aldrig någon mäknar att styra dysten och näka särliga väl. Det är en arbetsig norsk utgåva än i samma möter mot Kina. Det har varit öjliga gåvor med helt enkelt mot Kina. Och man sa en öjliga gåvan struktur ut här att spela. Och en grej attlan. Det är inte välja att få eja av henne. Hvis ikke normen skiftet ut og hava negg bedre spillere siden de av bunchen som kunne komme inn og gjøre om for tre, så er det, så kan man vana at vi som distner løyer kunne komme nærre tar av Mali og hata der reisen i Lutzenmar enn vi har megnet gjort, det fyrer ikke. Ja, vi fyrer at skruer fyrer her tjokken, her er en service der man kommer vid kaffe, og nere av Tofton eller han är Tofton. Jag kommer så fegnas om och syssla nu att dricka några som kaffe ner som att det helder vara nu. Så vi är rätt där vi sätter nolla igen. Och Sejan landstids någon med en förrjär och norra till NM Kapping här. Och Torsvete och Stövan är alltså 1-0 till norra. Vi är rätt där vi sätter nolla igen.
Ja, så vi har vit välkomna åter till U17 landslaget i mitten Faroer och Norra och NM Cupinchne som är här i Faroe. Det står vi spaltar här av Torsvalle över av att vi går till Dalio så Isne och Archon. Och här är alltså 1-0 till Norra mot Faroe. Det var Maverin vi 16 tal och Christian Berg och Stampek som skorar i ta Malle och han gjorde han äntligen ett kort här eller så i förra halvlek. Och som det kanske så tjocka klockan så är det fjärde minuten för ner till så som att vi har så här helt nere där spalt fjärde minuter och inte 45 som vi kanske vanligtvis känner där från fotbollen. Och alltså tvär utskiftningar tja Norra. Jag helt med så tjocka att nummer 3 i chat Simon är kommen in. Han heter Brake Skaret och spelar hemma i Norra och han har kommit in för Niklas Jensen. Nikolas Jensen som var i Miverne och så är Eisne en annan utskiftning och det var Tjejern Tjadam som får ut som spelar vid FCK när det tryck vid Arstad och i huset det var nummer Tjejern Lars Erik Södal ur Viking som kom in. För ska Lie är framvis i mål är det Daniel Danielsen ur NSOI. Och jag ska lycka, då ska vi dubbelchecka syndrom några utskiftningar i världen. Jag hade inte så några skiftningar, nej. Tog jag att i min världen är det framvis Arke ur HP. Och så är det Mitchell Hedlesa ur Bestreim i min världen. Och högra bakke är det så Noah Hans M99 som spelar vid UIF. Och av varje kända mivatlån är det så Jonas Warner ur B36. Framför han är det så nummer 8. Olaf Karstensson Hansen ur KUI och nummer 14 Sunni Hansen ur NSOI. Högrovanker är tjejaren Gittle Roasson ur HP. Ute av vinstra vanke är det som för det mesta är fyraren Ase Paulsson Damm. Och så var det Elia Tumintuskvarnas Baldavid. Han vann inte i papuren tjocken är Ase Damm. Han spelade ur HP nämligen. Och och så är det ute av vänstra vanke till främste med Erik Gottedal Olsen ur Ebbe Streime, men han är vid bant nu utgångsstöj av vänstra kante. Och här är en längd sändning fram efter Rui Höglesuja och först ska Lie strugstölja väl för att få affärd till nästa balt med nästa. Inte kom fram till så öliga några chanser i öppna spela, men det kan vara att det här bröjtes nu här nu. Olaf vinner balten öliga väl här. Och så får vi spattna väl och kommer vana backlinjen i högre kittel så kommer Lilla Kjell Ulja väl, tar fram vid Ötlund och första hjälp av så Röjna, då kommer skottet Malmar Bjergar! Och så är det till åttnads på här, ska det vara en fin runt och det är Taurur Johansson, Lischebarn ur HP som är när vi att skåra här nu, tror jag mot det fannet, så ger inläggen från Kjell att det fär fram vid Lucas Ötlund och så kommer Taurur hinnända någon. Och skjuter mamma en chatten för honom och för allt alla belli. Ja, och Lucas Olle går först och främst av Asa Paulsson Dam och inlägger fint och skott i gott men det är mamma satt. Ja, det var för allt grönt. Så när vi har någon sparsen här utfra och så lyckas det inte väl. Det har vi inte orkat rå till kanske flyga av Hasson. Vet inte om det var ankor för en spelare som åkte iväg här som inte kom fram eller kusse. Men eller vi ser sig vi får lite sånt för lite på sig och kan det bäst någon. Ja, vi har rätt att vara lite sådana kritiker till Ötjnån. Ja, det är, alltså, det är en egen ting. Alltså, han som skjuter, han, det är helt områdande av bollen ligger väl. Men det har inte sett honom tillsammans vi alla hinner resten, ödlån hinner och hur renningarna är. Men först och främst sparsen som ska vara öjliga gott. Och det ger honom man sätter sig inte och kröver. Nej. Han som får nu kanske öliga lockt spansk, men Sjöman, vi ser att han är värd att anker skulle vara här. Titta, vi vet ju inte vad det är avtalen när det är. Så kan det vara några andra som har skilt nu just nu. Ja, men det är en NM-kapping och det är inte så kan man säga sträng kröv till att tingsna här som det kanske kan vara till en EM-kapping eller så. Det är alltså lov att skifta ut helt och bo i nutje spelare så det är ett små fall. Det kör nog snägg vi att ja nu är rängst över här till tog att spela stäcka det syndra här linje vägen här flat chopa. Men i allt att som är att som är avvärst och ödlnes ner under spelare männiga fotbollsspelare alltså jag nämnde det senast av spelarna i Island och AC hur omkant vi inne av landslinjen och är helt sjukt igen här för en det är på Chemo.
Men han och Stays förbi väl han donar liv i bollen och släpps av bort ur trångstöven och färspalten vi gör väl. Renoa som ströjs väl i varje stöve. Vi har haft en krav och häpna stöve i det, men annars har jag alltid så var någon tid till en av dem som kommer väl framåt. Vi ser att man ganska vid Malen och tar vart akkurat dess när nummer 16. Christian Berg som skårar i. Nu går så hotna spark. Till med vi säger inte all någon. Jag ser att här är en löv inskiftare till Jan-Erik. För att tjata här kommer då att vi är inne i 5-metren och Daniel har fullt hemma allt av oss ner. Lars Erik Södalätan. Ja, vi sätter spel i gång då Röna släppas det ut så in här och det är väl arbete av Tori här ute. Han är hela trygg vid Tori. Han säger så tjoter ut. Han flyter inte fötterna så öliga tjat, men han är hela trygg vid. Han är sin närdistar. Att släppa sig fram vid Ångstanne och så här att han blir som färvetsar och här är inte en plåsa kvar av bulten och så. Man vet att Ångstunarmers kan bara kvarna mittelbeinen. Det nu att vi kunde komma lite under långt från Hesabaya som nu har bollen. Vi såg att det är bara nummer 13 som lägger trostången. Så plats här ute i Sujene skulle det vara lite under. Nu färdar han i sin dörr och lägger trostången. Och kommer för i år, hick? Från alla galven i högra bein. Torur, kommer han till inläggande för trätt här. Och nu blir han förlängt halvt i. Ja. Är halvt i dag. Ja. Ja, tanken var god som hon har kommit fram vid här. Men jag finns inte lite att för så. Kunde det vara vanda mycket. Men det innebär ju att som onkel kommer tuskande fram vi. Att hamna mine. Spela Normans upp här i vinstra. Och släppa där någon värld innan tjocken. Vi drar grammer att lägga trusta. Nu då är knappt jag längt av mal här nu. Fredrik för denna dess där i vinstra. Gott värdespel från Michael i första jävla väg. Och så blir man 16 fröjer och en fantastisk bjärkning. Ett av värdespelarna som är fyra. Ja, bara ger fel alltid. Ja. Man kan se att inte gott att vi kommer i stövna, men tar vi Noah och kommer i stövna så blir det väl avgrätt här. Vi ser inte det här. Jag syns inte, oh, jag blir glöj. Nej, han till Noah så. Nej, Malmarberg. Han har spelat där. Ja, det är flott. Jarvor. Annars kan, visst Noah skulle hugga det som att det är som man aldrig som lovar hoppa. Nej, det är det. Jag känner bara sen så med fyra och så ska vi ruta väck. Ja, här var vi däckade och inte bara inte utanför. Det är flott. Men få inkast i vinstra så i här. Touch om något är farin här av sätten av Hållajtje. Och det är framvis 1-0 till Norrmän. Det var Christian Berg som skorar här. Spelar vi snabbäck. Det gör den fyra Hållajtje att han har ett kort här eller så. Ett inlägg som kommer fyra högre så i. Och han ändrar så ut i vinstra så i. Och slapp ganska oj så åt här när vi att köra balten och maler. Men det ska se så Norrmän hade ju en annan chans här. Man kanske har sagt okej, hvis jag som får maler så var det inte något att se det här. Men annars för ska det väl vi och här sätta alla gör det så för ska det som har haft trutcha goda stöver för en ur högre och tvär från vänster. Och nu är det att det gott i här som arbetar öliga väl. Han har alltid gjort just en point och han hade det kär och alla var det upprona så har alltid att han löst det här. Uppgående väl och kvar för att lavera av balt någon och halde på han. Så får vi ströjme. Så kan Noah som får kasta här och högre. Jag kastar fram vid linjen. Gottes är rätt jobbat när flott. Så nu rör den lägga trusta här. Jonas så var han. Oj, så Jarvi ganska väsar i allmänniskan. Så man räcker hans plätt och sitter här som ska. Alltså är det att detta kallar för en Hollywood Elvering. Men det är alltid så väl så. Ja, så var det inte mål. Fick något större trubbla kan ha fått någon. Ja, det är spårning om man... Backlight eller kan han göra. Backlight tröckar i skarftan på nio. Ja, han bytte ju sig. Ja. Olaf Karstensson Hansen och Kavi. Ja, en av våra fotbollskäckar var kom också om det. En av våra fotbollskäckar var svarst. Nu är det god hjälp med en ljusare. Stora kraftig runt med en ljusare i en fotbollskäck. Ja. Ja, ja. Jag tror inte jag fortäller det här igen. Jag sa det, jag ska inte vara. Men jag ska säga det här. Det var det här som var rätt. Det var just samma dagen. Men, ja, ja. Men det var roligt om hon var stoltläka. Mamma ansätter att man inte blir grumpy old man. Ja, det var roligt. Lammeterelse tar han. Jag också det var Theo Walcott och Nicholas Bentner tar han. Jo Arsenal som har synd i halde var det första i Premier League spel i Damon. Han minns det här. Här var en equivalent grumpy old man. Mycket helt att här var. Tälja.
Nei, skjønner man. Manslet å spille ut i. Ja, men det er noe. Det skal sies at vi har vunklare svarsene her. Ja, det har vi. Vi graver ned og alle lite. Ja, jo, det er vel vunnet her. Så er det spurning om vi klarer å komme haklinjen ned. Vi får frysparker. Ja. Han domar ner. Ja, jag hade Ola för troblekar. Han sätter sig ner i min här. Han beklar in också ytla och troblekar ner att han har kommit där. Tekar han för skacken av nu och han blir över. Och vi tjorna så. Så vill de snära att han klarar att spela någon annan sadist. Men låt det lukka så tja. Låt det bli tjej för en ekvär. Det är Barstall för Strapotrum som är färdig Nijman. Här är det 24 ungar som hittar upp. Ja. Och det är alltså, som vi nämnt, ganska snö förra hållet. Och det som vi drog som nu, det får jag greja det förra distan. Det här är akkurat kostar evig utkittning. Och du kan skifta upp till nuttje spelare. Och du kan skifta förra hållet som du har lyster. Men det sättna hållet kan du mest alla skifta trutja färger. Det här vill säga, alltså du kan inte ha trutja stäcker. Men alltså om du tar hela nuttje utkittningar efter och skifter trutja från trutja. Det här måste du gärna. Så. Här kan man. Alltid där ska Lola Fuga komma till. Han ser ju som han kämpar för att bli klar att det. Jag vet inte om tar välja att se att han bara ska komma ut till Ronchen som stämde så is. På spring klarar för in Ronchen med färna jord. Allt går väl. Nej, tar tror ju mitt upp där i hjörnen. Ja. Så. Det är snett Lola för Royal går han hos spel ända det slut namn. Han börjar ju under båda snart kanske vidare så nyer här. Vad ser där? Ja. Jag lukar med att lyssna. Så har vi som fast skott här, okej. Okay. Ja, ja, men nu får vi näga på sjuren som dejbast någon. Det får inte. Så lät jag vi trusta här. Det är väl vunnit här, Kittle. Så kör vi då. Gott i här. Ja, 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 ja. Och vi rönar vinna balten efter. Okej. Okay. Ja, åh, gott. Så blev han ojså grammer. Men det kan vi inte tänka oss av stöven här nu. Här så kör vi till här. Mitchell som skjuter den fyra och... Jag håller det alltså som får skåta här. Ja, ja. För jag får inte akkurat en skåta här. Ja. Och självande ska man skjuta här, det är klart. Och han det är också han har nummer 4 här inte. Ja. Vanliga miver som är nummer 4 eller backa. Jag provar där så här nu känns det Fredrik här ute så in här. Är zonen som är rätt runt här. Han är Hansen nu och Men jag släpper mig till närmare alltid för att vi har hotna sparsk. Ja, så är det ju helt sant ut, men okej. Thomas här är hotna sparsk till norra. Det är Lars-Erik Södalur, Vikings och förut. Ja, tackar det. Så skiftar normen ut. Det är Herman Gelmiden som kommer in ur Stabäck. Och han tar med den som fyr ut. Han heter Mikael Maten och han spelar vid Brann. Brann vann 4-1 av starste jar, bästa linnon, og Kittle han byrja inne av vansjnån. Han blir kjøftet ut, han med troblegger i lusken jeg synder, og... Det et fyrir til at ta han og slapp å spille av vansjnån, så vil han kjenne hei. Men det kostet sånne grader. Og fan fyrir, nå kommer så hatt han spart her. Ja, vi har altså da vekket først jædler vi her. Det er... Godt som fær høyde av balten. Olaf, nu är han så vi är klara att det, men det är roligt att tajpa en samman alltid, eller jag vet inte vad det har gjort. Jag tror att jag har någon sparkerat och det är en ekadam som ligger inne närmast, men jag har alltid alltså, jag är färdig alltså att rosa först hade in i kjolten, det är vantar mycket tid, ofta så gånger det inte heller på en datan, men jag har alltid faktiskt att vi får, som du säger, Jani, alltså efter vi får hött igen, men det är resten här och åreg, va, tar vi skulde. Och det är sådana lite ting som man kan arbeta vid, Landa hever, kvinnelandslivet har haft øyelig torf først og i kjølvare HM underkappingsene. Her var et mål som Petter Klemsen, landslivsvenner, kom inn av med landa ved at hvis, jo tattar man er på hver affær, altså det var for nekk mål å begynne vi her, her var ikke trusht da. Man sier hvis man så, hvis første leik kan komme inn og legge trusht da, så kan man mata seg etter tog, så kommer man et nærre. Det er aldri absolutt averisjen til Taimond, det blir nekk bedre. Som togjen hever gynnskjent. Och öppnar att tappa. Störst för Island i att nåt han strutst väl. Jo. Ska vi så fädra bollen med in här till Jonas för fädra ner så. Noah för nästa här. Kräver ju själva plats till honom men Jonas är skilla går av bollen. Hever onkla löter här han
Atlas här öljan ägg, men allt är att ta en hoxas i om så så är lossnar som möjliga kyla går. Så är det nog ägga nu. Och till lugga vid han släpper fram vi här. Så är det här. Hur kött klarar vi det att lägga trusta här? Mikael, nu ska han till att rädda att nås ner inskifta Norman och Nyalopnon. Christian skjuter han atterbulten för fram vi. Ja, Christian Berg. Ein erster Malschitten hier til det snun. Så gjør han mynt ned nummer 16. Nu kjall trus minutter for her nye Det som vi så gjør, det som vi så gjør mynt ned nummer 13, Miver Jogo Mitchell Hedles det all. Nega som vi tås om, ja. Hedles, ja, orsaka. Nega som vi tås om nu at han har det her vi at velje spelare har hendene at han bæg. Du kommer bolten i fyra och kommer i hånden så blir det ofta dömt brottspark. Hade du purast att hålla i hödde alltså. Brottspark, hånd, det är vissa spelare spelar bolten vid hånden vid vilja och inte vissa jonka knalla bolten vid hånden. Det är purast onaturligt att du har händer att han bägtar och ränner. Alltså, hur ska man ha bägbunden med en dyster gång? Så här hade jag hemma hittills att lutsa när i säger men att hur reglerna skulle tolkas om hon till hand och brottspar. Kan du gå lov där för dig att jag vet inte om hon tar emot det. Det är så pura sandra att snöa inte där. Ja, det ser bara bort ut. Ja. Och det är så näxt. Jag vet att nästa ska man handen och bjödden där. Alltså. Ja, men jag hade väl kunnat köpa på sandrum att det är rädd näxt som är bort. Ja, det är så absolut att det man att faktiskt sitta fast angstan som jag kom fram till att det här är brottspark och fotboll. Jag kan garantera det för att det är så onkel fotbollsspelare som kommer här till. Det måste vara onkel som är bäst vid att sitta vid en bok utan går till jonten. Ja. Annars kan det inte vara. Allt annat vill du görst. Det är en kast till förgärden jag äknar i Holve och till er Lichbarns och kontorer som får attacka dem. Och det är färden om trusminuters matchskiv. Det har spalt en tumma nu och det är alltså 1-0 till norra vid Malnån som Christian Berg skorar i fyrre hållet og til så har vært spalt tverfna 40 minutter, så det er 20 minutter etter. Og det er Tore Atter som strøys der ute, men nå, alltid normen, det var finnes jeg trusht før skal lete, annars, det har vært 24 minutter til rett, ja, Norra har haft en tvei kontroll opp, og før skal lete strøys, men aksjon... Og høyde en gang chans, ja. Ja, men aksjon, vi der vis nesten noen, til det som er av hverst, alltid. Ja, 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 just. Annars alltid, det ser jo som Olaf, inte är klar det han gånger och hinkar in i vatten ja. Eller haltar. Men här är flyttar skifte ut så det är också tema ska gänga så lunch. Om jag hörs ju. Ja. Jonas satt där. Jonas måste komma så här trubbla Gary i distan mot Ryssland. Han fick ett gott kort och en tvärfärnar rätt. Det hade fyra ganska domare var god igen han inte gav någon sätta gol att han gjorde och frispark men nu har det chans över vid när kanske har luckan stöven. Så tjena her, Jarvi Alvring ut her, og Asa Fersed høtt, ja, og vi klarer faktisk å ha fast i balten om. Det er ikke kjellig å sitte igjen, jo. Han har rundt igjen ganske eisen i Jani, og nå rikker jeg det så, og vi tar med fast i fire. Abs. Ja, det er ikke eisen her, når man har ordentlig stor bak hver balter ned, men... Ja, det er ikke det stor bak hver balter, men vi vunner. Ja, innkast, vel, den er halvende, tja, Norman om. Ja, så er det utskifting. Ja, og til Norman så skifter ut. Det är medan vi 13 till någon som Atlas har ut, David Sisoko. Kitsch han Atlas har ut, men han vill bli nummer här ut. Och inför han förstår att komma medan vi 11 till någon som heter Christian Bell. Han spelar vid fjörde. Kläda fjörde, ja. Och här så kör vi så Mali Atterbalten kommer i fyra höger så här och så är det Christian Berg som Jag ser inte Eppe, jag ser inte Ronny, jag kan släppa till skott i akkurat så här stöven i här. Men inte tog Norman hemma, skapt några möjligheter till att föra 1-0 till Ischta. Så får vi ta röna kommer en inkast här. Det är Toro som kastar, han kastar rymliga längt. Så jag ser nu Brottstein här, men Norman får 80 för Stjällöve. Det är spurningen om vi klarar att få ett inlägg på Sjort och Gjellakosse. Jonas får få fädra bollen nu. Så var han lycka via blå fänkaver, men han får spalt att det. Och så att se det här. Så märda var också väl till David. Det ser kanske väldigt enfalt ut, men nästan tar man teget av rött i avgörande kvar efter. Man spelar en after och spelar en after och spelar en runt. Ja, vi har valt.
men hvis vi, man ser att det är väl skärmen nu kvar och öjliga gott plås här. Hvis vi inte kunde ha brukt det här lutsen så kommer jag lutsen långt fram av ödlen. Ja, nu gott. Och sparkar sin trär under bollet. Ja. Ja, annars kommer det trubbla. Ja. Tore Køyre då här ute. Ja, han får ja, lite frispark. Ja, jag vet inte hur största det är, men man har färdigt han. Men man har sökt han. Alltså vi känner inte bra att bli av här. Så är det med att komma in av vattnet ner som färdar vid den. Nu ska han alltså äva till vattnet. Det är Vennjärn och Atje Jansson. Han stannar inte håller den i av vattnet. Och det här. Tack om Gritsch. Han är inte alltid till att säga. Nej, jag hade stora att ha vär utanför så här linjerna här som man inte har reverat. Så kan ska lyckla att ha vär innanför, jag vet. Nu kommer så frysbärs. Det heter Goa. Hatt oss ner frysbärsen ner. Åh, det var väl stöd av växt av Norrmån. Och nu förhärdar det kontra. Så är det här. Klarar vi att stäcka damm. Han hevrar ner och så är plats här i Richa. Christian Berg nu temer han så här ballen ska det vara Anna Malic och någon till Erta. Flott kontroll upp från Norman och nu att han har 5 minuter så är stövan 2-0 och det är Kjemme Malcetten som från förra halvleken Christian Berg ur Stabek och ja, och kurs vid Janvainen och Linus som inte sitter och kastar skäl. Faktiskt har fått frysparsken 4 som vi stöttar väck öjliga väl och så vet jag inte om Kunnes man nära sig frysparsk eller vad vi skulle göra, men hade varit fast rymliga väl spalt av Norrmån. Ja, det har varit att jag var inte hörde om Jonas och Adje stod och pratade här. Det här bollen som vi smäckade över en fyra så har vi det ångan. Jag hade inte hört när han bänt utan 16 meter. Men vi var i ivet här i Värje. Men vi hade då spelarna när det syns skarplacerade här och så tjeckte det öjliga kött. Och med över här vi minns så vi blev så pura edan fru. Så alltså bägge smalen som är kommen är det sjön som man kan irra sig om till det kunde onkels vägna. Vär det sen då omkring. Men så ser det väl alltid i fotboll, ja. Det är det nämligen. Och ofta hade man sett rätt vid att jag tar skor på grannarna, men att jag tar skor på det som man säkert sagt. Ja ja. Sagt det, ja. Sagt det samma bara vi mina chanser som det är säkert också den här om. 35 och håller mot att fan i det. Annars har funnit för det stävrik kan själv sätta en hålla att börja och väl. Det första 15 minuterna där så var vi fram vid en trutjare och fyra affärer och här var bollen ägg. Men det här gärna av värst är att Norrmän här var så gott tål utan boll. Men det faktiskt är vid som flydde bollen sönder runt. Och också räknar bitligen mer in är att det här släpper här av bollen och känna spelarna sönder runt. Det här var männa anklare av spelarna och säljer det här i varje stöv i att röjna det här. Nu kommer så tvär utskiftningar till Tjockon, nummer 20 och nummer 20 för att komma in. Och det är Meinhard Frihalvor Janssonsson och det är Gullak Andreas Jakobsen. Och det var Gullak som skårar i Mali mot Ustendigon Jar. Därför är det en vardag på en brott spars. Han första som kommer ut, det är nummer 20, Gustav Dahl Olsen ur Ebbestreime. Och det är alltså Gullak Andreas Jakobsen som kommer in för han spelar vid Sønderjyske i Danmark. Och så var det Olaf Kartensson Hansen och KU som kommer ut. Han har halta sin intersyn att han också tuller hålla sig någon bäcklägen. Och inför han för så kommer Meinhard Janssonsson ur NSOI. Tar börja och poanger in i dystnån mot Oslandet. Så här har vi bara ett varje av Atlund i sin kappingenjär. Så nu får vi ta sådär kvar att här kunde göra vi. Här är Janus, nej Meinhard, han fyrer fram i Alobe som han spalte förra dagen. Ola kan förstå ut av högra vansken i Huxa efter när han spalt i högra vansken under dystern mot Ustland. Ja, det är spårningen. Det är därför han har korst Bob. Gidja Gidle som är här kan ska komma in centralt, jag vet inte. Men det är han bara inte ut, jag vet inte. Ola kommer ut i högra. Ja, Ola är här, ja. Det var ganska det du säger. Ja. Okej. Tror du sa det. Det är väl en årsut när man har två öjror och en månad. Nu är jag gott av Olsen. Och vi har kommit nummer 20, Gullak. Norrmän, han har bara ställt en i halvvägen. Det var fruktsligt. Inhopp där fungerar den första. Den första ballen här. Gullak har bara ställt någon av Meinhard Jenner och Röjna får fädra ballen djupt. Så är det Norrmän som blir djupt här. Nu är det vi som... Vi får ganska då långt upp och lägga trusch då än Norrmän gör det. Så utbordningen och livet blev förlängt till rätt. Där kan man snacka näck om hur snäck vi meter är därifrån. Myvärn till alla barn. Nu vinner vi bollen här. Jonas först bollen om han vinner sig för att kalla till fältjande. Nej, han fick bollen. Annars hade det. Oj, flotta Meinhard här. Och så kommer bollen i fyra och Gullak ska det vara nu. Nej, bollen är ju så höver.
Var ikke alle til Lisbarn under så mye størst trusk at han ikke får elver av å gjøre, så nå skal vi danse etter at vi ikke vil ha fengt gjennom mot alle betrett, for skal være igjen på plass, alle fyra. Tutsjæren til Norman over sentra sted, om han er vinstra bord, i hukse han for akkurat ikke å få fædre oss på alt noen her, og ta vi det malspark til fyrjar. Ja, til Rønns Nivi om at et føreslig øyelig ofte vil komme i troblegger av en mot alle, men Jonas, han ble vel ikke kjent det. Det er ikke en spiller vi kunne spille Lanchi utan hvis man huxar om han likelod han har haft. Så. Ja, jag tror då man men Johan då det var fyra månader men här var det frispark som blev just i mötet och alltså enkla sign tackling. Ja, då ska vi få han om att rumma lite ja. Chairman och vi uppspel någon till andra chansen. Första på den natten bara stals med för något att på han och ja, jag vet inte om du vet vad domar var här, så kör vi det här. Oh, ja, nej, hade kanske inte så rejält stort frusbackarkrat, men det ser ut som man trackar bob. Det är klart. Ja. Det är just. Men. Det var som skiftade ut mot Dysten mot Jusland, men det var det mer att utan hej. Ett gott kors då, kanske en attackling att rätt. Nej, aldrig att det här ser ju som att det här är att det kommer att gå. Jag kanske inte är pedagogiskt, men också Simon bara man ska gänga det av oss. Ja. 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 Det här är så malspansk till färger och det här är så klart att täga nu. 20 minuter efter av oss när Osajan landstids någon i NM-kappingen och landamästra-kappingen är då Det är ju och det är alltså 2-0 till Norra och det är tvär för när Christian Berg ur Stabæk som har skorat. Men det kostar så att fysioterapeuten har givit bo över till bunchen om att utskiften ska vara fram. Ja, det är så skönt. Han ligger rätt bra här ifrån. Ja. Och det är ganska att man inte stäcker några öra för det, men det ser ut som man beglar i lutsen till att träcka i. Det här var tvärt dystra träd. En dystra är höstdagen klockan 3 mot Kina. Det är aldrig är. Jag syns bättre på att söka Kina spel. Det är aldrig stått till där vi kunde få Kina komma och spela ända vind på Lavobot. Ja, det är fantastiskt. Det är ett av allra minsta landet, fotbollslandet i heimen. Man drar 1,5 miljard. Men okej, det här tog bättre bara ett. Ja, det får inte fler gärna att nu spela normen runda väl här. God luck för att det väcker för stället. Och så är det eisen placeringsdystra. Ta ved da så at vi linnon som blir til den samme nummer som vi blir ved her som balsen om. Ur balsen A som vi møter. Ta en distrymme så leier deg. Så kommer vi. Da har vi veldig utferd boksa vekk her. Normen vinner den første balsen nå. Ja, så er det nå. Her var ganske plass. Vi kjønker fikk lykke året vi igjen at her var det ikke trus da. Eller ikke skjønne jeg. Jeg har aldri vist tro jeg sier det nå veis når vi disiplinen i linnon. Ja, jeg husker det. Men Torur, han er... Han spyr ikke etter. Ja, nå vil han så ganske eisende. Skal vi løsne noe av trøtter. Ja. Kan jo fra at han spiller en rymlig vel hakre tempo nå, enn han gjør at laglet utgitt om første fellene under forfall. Og til han så spiller det 2 og 3, så kan jo med dem her at han setter seg til sørste løttene. Og prøver å snøye Fredrik. Ja, det er mange blåsene ut til Møsli. Så da ser vi skått her da fra håndene. Og lykker vi at han blir hatt seg noe, så lykker han ikke at han så fremoverleggen og... Det var lukka vi har en tjej handa bollen inn i kantinna. Ett av morgon toftan där. Nummer 20, Arntje Johansson. Spelar vi NSOI. Stentur kvartal här. Ja, men jag halter stentskraften. Ja. Tack, det är fejl. Ja, men styr en toftan med mig så kunde vi han tog ju att... Alltså, mer vid den spelar med Björk. Nummer 6, Jonas Weiner. Och hit och kom nummer 20, Arntje Johansson. Men är nog så vissar han är toftan med. Ja. På samma då som Jonas är Santinger men han spelar väl på 60 som så fick en lår att här vi matchen inne. Och problemen häver nog så står han dödligt jobb med människan, va? Det häver han men ja. Nu ska vi lugga till att rota veck här i snön. Nu kommer normen alla men in och ja, nu ska vi lugga finna vi ska finna stäv i åter till normen där var I vi tycker nu och hade faktiskt tandlötan vi undrar det jag och början när det här har stort mest.
Och den har friska krafter inne och det är mest så att han vet klarar väl att renna men det kan ju orekva rytmen av Lutsunder. Jo, men då Norman att bygga upp här, spela väl. Man tror ju att de var näkmed lås och kommer där. Så bara väl jukna nu. Och hade det mig varje som för i Alberg ja. Och Fjörsten. Touchar han över lovely att han kom in. Så, om man har vinstre här, Lisha Barn. 24. Ska vi röna få rota veck här ute. Sintra Kleiven som har bollen ut nu. Det gör någon här och vi röna så fram i. Så. Jag syns inte det här tekniskt om. Ja, det var inte. Vånande fått mål. Det var också snillt av Asa Carmen Bainion. Nu känns det bollen i fyra här och så. Okej, vi får vart fyra säsong för fädra någon. Snir Fredrik Oppegård, han rullar nekva bolten og tids med Orske Ølja vel, han vil fotla krefter etter. Da han fotla med i hvert fall han renner. Sinds på Edlas, Gulag hever mulig at smekka bolten fram vid linjen og få han vekk ur vandastu med veler og dribla, ok, det er gemma først. Så langs når kom Østlenska mal i eisene hindein, vi velja, jeg blei via dribla og ja, da enda vi frysbars. Får vi att få något av första. Wow, varst rymde väl fyra här, kjolt om bollen rätt ner i fyra till Norrmän där. Nu är det 5 minuter efter och Norrmän skiftar ut. Åtta har han tjatt hemma för att komma in. Han heter Lars Christian Moldestad. Spelar en fälla som heter Fana. Det här är en annars med varann som är just när gomsi heter Sustlötna. Med varann vid Arjantallon och Tjattamon. Sintre Kleiven spelar just We Hutt. Med rätt förvirrande föringarfälla i norsk fotboll. Räcker vi Jakobsen spallar vi samman. Skifte. Nu får jag föringarfälla skifta. Nu kommer en som han går till mig som inte väljer av ett och gärna kappen. Nummer 15. En kopp tvår på oss. Ja, Arre. Nu vill jag normen här att det ska vara frysbarsk. Men vi får hälla bulten under spel. Och så kanske får inte vi se lycka på att spalla bulten som är runt nu. Out goes number 18. Iben Wedermarsch Bergen and then comes number 8, Lars Christian Moldestad. Det är förska li som spelar upp nu här heter vi ser flyer för. Ja, jag har faktiskt ganska sagt fel här till Jan. Iben Wedermarsch testar inte då. Inom domarskällen som är det, så det är två papper här som man har rönnat dubbelchecka. Nu är det så efter Fredrik så släpper Jöken under vinstret. Men nu kommer man ha backlinjen där och så är det Arre som är fyra och färdrat ut. Och tablar vi till Hottnans Barslanar, men det här är inte öjligt trus taket nu. Det hade inte vi kunnat lura oss undan här. Det är väl en hör löta att jag förskar linn nackra nu. Och det här är väl... Fyra en jokon som kommer ut, Asse Paulsson Dam. Kom in mot Ryslande och börjar in i det. Och så är det alltså nummer 15, Ingolf Tvörfoss som kommer in. Spelar alltså vid Wuchinje. Och här är det alltså... Hotnadsbars till Norrmän, hur kommer det alltså? Det kommer blätt mitt i fyra. Oj, oh, här är vi akkurat som vi skulle vara. Det lika vi att hade den över den här fyra. Daniel Passe Paulsson. Daniel. Och in i kommen nummer 15 Ingolf Tvörfoss. Okej, han fick ilt när det knäppte. Ja, han datt ganska sin drarle ner. Man tror få dem att reagera mer. Tror ju något rätt där så. Ja, så är det som ordligt. Ja. Datt den där ländan. Ja, vi är hårt krossade här alltså. Jag vet inte, jag har sån äggn och det är nog av han som... Inte mer än han hällde bollen rätt med i strigarna. Nej, ja det är... Lägg en ägg fyra, jag tror inte att jag ser bollen inte förr. Ja, ja Barstall är han... Ja. Han kom till vänning så nu är han som han... Jag vet inte om han har snitt över kilometer till jag rör idag. Han vill säkert att han gissar hög glinnar med idag. Jag ska lägga checkarna av här, ja.
fyrir að segja 8.5 minútur, svo þeir 2 minútur eftir, men ég á verið nekkur stætjir hér sætna hóla ekki, svo leið hann ondkja að treða til fyrir hóla ekki, og veit ekki hvað sem hvað sem hann leggur í að leggja til yfir tóna som ska til, til það, svo það gjerna nekkur minútur. Men att här till eller att ja, jag måste nog säga vi ska spurta det vid 3 minuter nu, vi ska spurta nu att 8 minuter så är vi kanske färre för att det har varit gott för det här till att kanske vara alla sina minnen. Ja, bäj ju. Alltså det var lunch ni vi om att mostly öle ofta är då är och bättre vid. Och det är alltså rumliga, det är alltså rumliga naturligt. Alltså normen här var en väl större bolka kunna välja i mitten. Och Kjolton tar kanske den, ikan då? Horror, NFL 3 kommer fram vid. Och så är det att vet om vi tjunker är den 4. Okej. Ska han kanske lycka ha hjälp här. Han rönner att släppa sig fram vid. Och Kjolton tar kanske inte börja för sin stärskaste lije. Det ser ut som normen var månad bättre mot Kina än där har varit det. Så skulle det där kunna haft donella spelare som var nummer 12, 13, 14, 15, 16. Eller större möjlighet för en Navid hade då en Brian Hope av ordentlig god spelare. Jag hade inte månader nu så öliga stauror här. Vi har haft omkran enkelt av möjliga. Normen har haft omkran enkelt av möjliga. Tair har utnyttat små arbetare som vi har gjort väl. Oj, så. Ja, vad tror jag går runt? Rönn har vi dock den här och det är Sjone Hansen som rönn sig här. Steppar sin häcknesligen om här och Och ågare män har strust aldrig distan att hamp. Jag hade faktiskt halter mynden är bättre idé än att vara mot Ryssland, vill säga. Eller mojen halter mynden kurser av averagen är bättre idé än att vara sen. Ja. Fyra minuter de har lagt ett träd. Så. Det är förska Lee som har bollen ner mitt fyra jackan nu. Och Jiro nu när väntar sig nya någon här. Hållt om en är attlajs här denna. Fixa Alveringen om till Sunnamen här. Jack Itche. Norman kommer i mittlen. Så ska vi lugga tryck och kunna ta ganska släppa mig. Hållt det att komma syndra fri i förska Lee nu. Han har lött att han har näka crush där. Ska linka upp och gått nya nu trusch till ganska. Arn. Vi fattar det där ganska. Vad tjena, jag vet inte vad det får. Jag stämmer här. Ja. Vad tjena, jag snackar där. Han vill ha Gullak att komma upp i trusch där. Och Gullak är ganska nästan som blir skiftet in här. Men nu får han ganska möjlig att Hedvinna får Josh och Glamner. Nu får han dribblande fram efter er. Meinar för fädra botten och stått han för Brottstein. Röjner att hålla fast i någon. Ja, Gunker. Jag kan inte köpa spalt den trea mannen läser han. Han kanske kan spela ut hulja, det är en hej möjlighet att ta en 2-3 meter eller träd. Kanske kan det komma en bättre stöv och vid att du nåttar funnits en medvallare fram via träd. Icka nog, det gott kommer ju fram ut här, så får jag ta fram ett till. Kom så, Ingolf han är frusker, han ränner resten av vi här. Så, kommer in där, kommer Einar, skjuter Rolf. Ja. Ja, ja, men hatt en galt, en högreback som tar det bjöd av och ett inlägg och Ja, och för Susan tar klart att följa vid honom nu i Force Plus, och det är gott det är inte nice. Ja. Och jag hade vi färdig hållt vid det senaste minuterna nu här i dysten under mittlen Norra och Färger, och här är 2-0 och till, alltså 2-0 Christian Bergman. Vad sen är fyra att det så skallar där bant då och så hade jag Malmar för att få fötter hon och han höll dem ner. Vad sen var så. Sen det spelade de vinst runt Tor och fädra bollen för dribblande fram efter och här för att vara. En kast här kommer då så. Man är vinstre. Den har vi att släppa fram vi, men här får jag vara. Börs i köknu med att hålla fast i balsen och i huset här damaren, han är ohyggrad till klockan nu är den här. Näkade du senaste som är det.
Hur ska Lee hälta fast bollen ner och att spela nästan runt? Har revran här i mitt fyra. Ja, vi håller fast i någon annan låter. Få rush bollen ner grafen. Charles hugger upp. Spelar ganska så att Lutzen rätter klarar så att spela matter. Daniel för Fedron. Länka, nej, prova inte. Prova att spela så till Tor Atlas och släpper Jöknum, men släpper han inte, men vi får inkastet. Ja, ja. Jag hade inte Tor och Kjolver efter att vi hade inkastet här, men vi taggade det kända, hvis vi kommer få det. Inkoff, vänster här då. Och så väntar han så här. Så spelar vi ett väl i 5-3 mot förr, men nu ska vi ganska lycka till Jöknum när vi talar fast på balken. Och så säger domaren att Dösterund i mittlen Norra och Färjar är Liver. Han äntar 2-0 till Norra som så gärna har vi finns fullt steg till och i snedbatchen. Nu tar vi vunnit 1-0 av Kina och han har så vunnit 2-0 i det. Och det är tvär för när Robin Skrögstad som har skorat för norrmännen och för dem alla kom alltså efter ett inlägg ur högre suje och ta sätterna här ett motallopp i sätterna hållet som här först ska lika ordentligt med när jag följer vid att han har att ha haft en dejbult och skott i en bult in fyra. Det var alltså andra distrinja för ska landslinjen och sedan landslinjen så är det en kappinj när vi tappt och är 2-1-4 i Osland och det var alltså OIFs till att det har vunnit han distrin efter att vi har fört 1-0 i Hallajtjnån och så här alltså 2-0 till Norra här. Det är inte så illa stora månader och allt igen, ta allt kom till allt. En stor anpassad distrin, men det var resten anpassad distrin här man måste säga till att Norrmän tar standa sig väl i lötny och i ungdomsfotboll och det är allt igen. Vi måste se att det är för så vidt ice New York att man också tunnar täper mot den här most of smidlut som träskaren heter. Men det är inte var så näkst träskare än åkare att vi inte skulle tagga näkt vi. Och vi har haft flera gåar aktioner som dyst nu ner och han visste nu vi när vi. Och nu färrar vi så att då när vi har sett här så hade vi färrar se att att vi får tacka för Jokon här ur FSF Varsnån och se att Hedda var det här, Norra vann alltså 2-0 och det var alltså tvärfinnar med övren vid 16-tal Nutsja Taimund som heter Robin Skrögstad som skårar i Malnutsja Taimund. Vi får säga tack för det här ur Torsvallet. Vi var efter den tredje distrin, ta spela vid mot Kina, han vill hösta en klockan 3 och så var det en placeringsdistrin, han vill så lejer dig in förra parst. Så intill ta, så säger vi tack för det och vi tar höra stater.